Ja, från skogen får vi många olika produkter och här är ytterligare ett exempel. 1944 så startade min farfar Göran Johansson och hans kompis Gunnar Norrfjärdens träförädling. Där man bland annat tillverkade inredningar till flerfamiljshus. Idag har Älvsbyhus två produktionsanläggningar i Sverige samt en i Finland. Vi har levererat mer än 43 000 hus till kunder i hela Skandinavien. Och sedan 2010 leds Älvsbyhus av tredje generationen Johansson. Ett Älvsbyhus tillverkas i de egna produktionsanläggningarna i Älvsbyn och Bjärnum samt Kauajoki i Finland. Vi sågar, kapar och hyvlar virket, gjuter våra grunder själva samt bygger inredningen i fabriken i Älvsbyn. Arbetet med ett Älvsbyhus börjar redan i skogen. Allt timmer som används levereras av Sveaskog som genom sin certifiering garanterar att skogen brukas på ett ansvarsfullt sätt. Med ett eget sågverk har vi full kontroll på råvaran från timmerleverans till färdiga hus. Eftersom trä är en förnyelsebar råvara innebär det att biprodukterna kan tas tillvara och återanvändas. Ja, jag tror det är för att få in, är det innerdörren? Jo. Det som går att elda och göra värme av, det skickas till Älvsby kraftvärmeverk som skickar tillbaka värme till oss. Vi kan känna oss stolta över att ha kunnat nyttja det skogen har gett oss. Älvsbyhus arbetar ständigt med att förfina miljöarbetet. Förutom vår solcellsanläggning på fabriken i Älvsbyn har vi utrustat våra hus med marknadens mest energieffektiva fönster samt en högeffektiv frånluftsvärmepump. Älvsbyhus har sedan starten nyttjat leveranser på järnväg. Vi har själva finansierat ytterligare ett nytt stickspår med målsättning att öka våra transporter på järnväg. Idag lastar vi cirka 8 vagnar varje vecka på Älvsby godsterminals järnvägsspår. Hur går det här med jag? Gör det det? Ja, här tycker jag. Som ett av de större företagen på flera små orter i Sverige och Finland så är det självklart att vi tar en del av vårt samhällsansvar. Och under 2018 blev vi som första företag i Norrbotten guldpartner och certifierade av Fair Pay för vår jämlika sponsring av idrott. Vi värnar om kompetensen vi har inom företaget och vi vill målmedvetet ge våra duktiga medarbetare möjlighet att utvecklas. I en tid där kompetensförsörjningen utmanar så ger vi förutsättningar för personalen att växa och göra karriär inom företaget. Många medarbetare har börjat i produktionen för att sedan gå vidare som arbetsledare. Ett exempel är Cecilia Wiklund som började på Älvsbyhus 1997. Då som receptionist för att efter några år börja på lönekontoret. Efter interna och externa utbildningar är Cecilia Wiklund idag bolagets personalchef. Visar man framfötten och gör ett bra jobb, då finns det möjligheter på sikt att gå vidare. Och det är bra. Älvsbyhus har idag 275 anställda i hela koncernen som omfattar Sverige, Finland och Norge. Närmare 170 av dessa finns i Älvsbyn där huvudkontoret ligger. De som arbetat på Älvsbyhus och gått i pension inbjuds att bli medlemmar i Älvsbyhus veteranerna. Det är yngst! Älvsbyhus är ett viktigt företag för hela regionen med många underleverantörer som skapar sysselsättning, nya företag och jobb. Speakab, Acetech och Älvsby ytbehandling är några av många exempel på företag som är underleverantörer till Älvsbyhus och som också finns på orten. Älvsbyhus tillsammans med vår timmerleverantör Sveaskog genererar jobb i såväl inlandet som storstaden. Och tack vare att vi köper allt vårt grantimmer av Sveaskog kan vi säga att vi vet var ditt hus växte upp. Trähus är framtiden.